blir så här. Ja visst. Motståndaren. Jaså? Hon ska släppa på ordet tack. Bra. Får vi tassa också? High five. Ja just det, så tar hon den jävla förrör på sig. Ja men det är ju så. Hon säger ingenting. Det är de andra kärringarna som säger. Nu bjuder hon motstånd. Vad härligt. Kom med och lek med mig mamma. Säger Oliver. Och Fame hon. Nu ska hon lägga dig på backen. Nu kommer hon igen. Lek med mig! Försök att ta mig! Hon vill skaffa sina kameror.